Velkommen til vårt seminar sammen med Kruna og Google og EP-server. Mitt navn er Göran Hyllert, jeg er ansvarlig for EP-server Norge. Och detta är Erik och med Hansen som vi sammen ska leda det genom denna förmiddag. Vi har en kort praktisk sak. Vi har då ett trådlöst nät, hvis ni önskar det. Och vi har också en Twitter-konto som jag har på lappen och som står på presentationen. Med det, Erik, så får du ta och guida oss genom dagen. Får jag ta över? Oj, oh. Ja, nu är vaknat alla nu. Väldigt bra. Ja. Vi gjorde en lite intressant observation ute i mottagelsen där var alla namnlapparna ligger. Det visar sig nämligen att de som har förnamn som börjar på A har en tendens att komma lite senare på seminar än de som är längre ut i alfabetet. Faktiskt helt sant. Väldigt gøy att se så många människor samlat tidig en torsdagsmorgon. Vi har ett spännande program satt sammen för dere. Jag ska inte gå igenom det detalj för det blir känt med det underveis mens vi går frem. Men jag ska ta lite praktiska ting. I tillägg till då det trådlösa nätet och hashtaggen Kruna Epi som vi har väldigt lust att det ska bruka, så kan det hända att man må på det lilla rummet och de är nede i källaren ut dörren och ner i källaren finner man toaletter. Det är ju självklart sån och det börjar vi att bli vant till att vi inte kan röka här inne, även om det är sån bord vid sidan. Så hvis någon skall det så är det en pause cirka 11, nej det var det inte 10:50 och då måste man självklart gå ut. Men jag vill ju heller anbefalla dere att smake på Görans kanelbollar. Han har varit uppe i hela natt och bakt så det blir ordentlig svensk fika i pausen då 10 på 10. Då har vi 20 minuter med rykande färska varme kanelbollar och kaffe upp och nere. Upp och nere kan man spise ut och inne, kan ta med ut och. Ja. Boller, inte kasta på gatan. Och vi avslutar showet idag 11:15 sån cirka. Det är folk både fra Kruna och fra EP-server och fra Google här och vi kommer att vara här hela dagen så det är väldigt hyggligt om dere tar tak i oss hvis det är något dere lurer på och har lust att snacka om i pauserna eller efter att vi är färdiga idag. Tänkte också jag skulle få lov att benytta anledningen till att skryta lite av Kruna när vi trots allt har samma EP-server och Google har fått i detta här. Kruna är ett byrå som är nordisk. Vi är representerade i alla de nordiska länderna och gör massa spännande ting där. Det är tre huvudområden som vi säger att vi ska vara väldigt väldigt goda på. Vi jobbar med märkevarubygging och design och strategier och den typen ting. Vi jobbar med att lage digitala lösningar och där är ju EP server den viktigaste partnern vi har. Vi är premium partner hos EP-server, gör massa lösningar på EP-servers plattform. Och så jobbar vi med reklam och kommunikation. Så vi kan det mesta inför det som har med det digitala att göra. Lite utvalg spännande kunder. Någon av det får du säkert höra lite mer om efterpå och är det något du lurer på så är det bara att fråga mig. Och då Göran, kan du få lov att skryta lite av EP-server?